Vem sa att jag kollade en annan match? Jag hörde bara inte om dig. Hörde alla och satt och kollade på en annan match. Ingenting om dig själv. Ni gick inte alls på mattan då? Va? Ni gick inte alls på mattan? En gång. Eller två gånger. Dela så gott igår, men jag har inte haft något tillbaka. Det är med den lilla vägen.
Chuang vann, va? 13-4, 1-1 kamp.